För att komma i den här rätta julstämningen inför det programmet så ska nu a cappella-gruppen The Real Group med gäster få underhålla oss. Hjärtligt välkomna till sista programmet i serien Röster med gäster. Idag har vi bjudit hit inga mindre än Lill Lindfors och Povel Ramel. Har du någon favorit julrätt, Lill? Två. Rimmade svintungor och lutfisk. Wow. Avancerat. Ser man. Povel, har du någon sån julrätt som du faktiskt gärna kan vara utan? Ja. Nej, lutfisk tycker jag också om. Men jag hoppar gärna över dopp i grytan. Det förstår jag mig inte riktigt på. Det är obegriplig mat. Ja, nej, jag tycker inte det är någon större poäng med det. Det är bara slabbigt och fett. Har det hänt någon gång att ni har fått en julklapp som ni absolut inte ville ha? Ja, men det har jag förträngt i så fall. Det hände att jag hade en farbror som i alla år alltid gav mig en slips. Han var advokat och han hade tydligen gjort en viss slipsfirma, någon juridisk tjänst, för han hade ett lager. Firman hette Slipsen, det var en liten foxterrier utanpå asken. Och slipsarna var gammelmansslipsar där det gick ett envist dystert mönster så här. Det var bara ett andra året jag fick gick det på den här ledden. Det var i stort sett samma slips som samma tillflang. Och varenda gång skulle jag säga, nej men snälla farbror Erik, inte ska jag ha något. De hade, och ett år gav han gav det på allvar. Ja, han tyckte att jag gossen ska ha en slips. Ja. Och det, ett år gav jag tillbaks till honom samma slips. Nej men inte ska jag ha så här. Jag hade lagt den i ett annat paket bara. Det var ett ständigt slipsskämt som pågick. Men han gjorde det, han tyckte det var lämpligt. Och jag har ju slipsar, kunde inte Povel tycka att det var trevligt. Det sa han år efter år efter år efter år. Tycker ni att julsång ibland blir lite smörig? Eller är det skönt att få vara lite smörig ibland kanske? Ibland är det skönt att få vara lite smörig. Det är ett tvekande, dallrande svar. Jag tycker nog att det beror väldigt mycket på hur de framförs till att börja med. Det är klart. Apropå framföra, jag har en favorit som jag gärna går och just framför. Framför, ja. Midnatt råder, tyst det är i husen, tyst i husen. Alla sova, släckta är och ljusen, är och ljusen. Tipp, tapp, tipp, tapp, tippe, tippe, tipp. Ser du krypa tomtar upp ur vråna, upp ur vråna. Lyssna, speja, trippa fram på tårna, fram på tårna. Tipp tapp, tipp tapp, tippe tippe tipp tapp, tipp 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 tapp tipp tapp. Snälla folket, låt ditt maten röra, maten röra. Stå på bordet, åt en tomteskara, tomteskara. Tipp tapp, tipp tapp, tippe tippe tipp tapp, tipp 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 tapp. Ooh, hur det myser, hoppa hoppa upp bland faten, hoppa bland faten. Och det tisla, tassla, god i julen maten, julen maten. Tippe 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 tippe
glada trallen fritt, ballt och hetsigt. Liten nisse får någonting i skallen, vitt, kallt och spetsigt. Tipp-tapp, tipp-tapp, tippe-tippe-titt. En tappad tapp. Natten lider, snart är tomtar snälla. Tomtar snälla. Kvickt och nedert, allt i ordning ställa. Ordning ställa. Tipp, tapp, tipp, tapp. Tippe, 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 tipp, tipp, tapp. Sedan åter in i tysta vråna. Tysta vråna. Tomteskaran tassar mätt på tårna. Mätt på tårna. Tipp, tapp, tipp, tapp. Tippe, tippe, tipp, tapp. Tipp, tipp, tapp. Du gjorde en gång en låt som hette ungefär En man i byrålådan. Inte ens bara ungefär, utan den hette faktiskt. Den hette så? En man i byrålådan. Vilken tur jag hade. Ja. Tycker du att det är där som vi ska hålla oss? Ja. Vi ska... Till och från alltså. Mm. Utom då när man plockar ut det. Okej. Okay. För det är det som är tanken med just att, du vet, byrålådor ser ut och så kan man liksom bara dra så här. Så plockar man ut det och så har man er medan ni är trevliga och tekniska och duktiga och sådär. Kan göra lite saker i hemmet. Okej. Okay, lite annars. Sen så stoppar vi ner igen och så in där. Och sen när man ska hålla kärleken vid liv, ska man binda fast varandra då? Nej, det behöver man inte göra. Med sådana små band? Ja, om man vill och man liksom inte litar på karen, då kan man, liksom, kan man knyta till lite hårdare. Ett litet tag kanske. Ja. Vi har ju repeterat in en låt här som handlar om detta. Ska vi inte ta den nu? Jo, ja. Jag tycker att det vore trevligt att, om det blev av. Och jungfrun går i ringen med röda guldband. Och jungfrun går i ringen med röda guldband. De binder hon om sin kärestas hand. De binder hon om sin kärestas hand. Men kära min lilla flicka, knyt inte så hårt. Men kära min lilla flicka, knyt inte så hårt. För jag ämnar ej att rymma bort. Säkert? Jag ämnar ej att rymma bort. Flickan hon går och lossar på röda guldband. Och flickan hon går och lossar på röda guldband. Så hastigt en gossen åt skogen svann. Så hastigt en gossen åt skogen sprang. Då sköt hon efter honom med 15 gevär. Då sköt hon efter honom med 15 gevär. Tycker vi med. Jo, nu
Nu är det ju jul igen, nu är det jul igen. Ja, nu är det som sagt var juletag igen. Och pengarna går åt med brådska. Snart är jag gul igen och skulden min är ful igen. Kontanterna är slut i påska. Det var intressant, det var intressant. Dels för innan kommer skatten. Ska bli intressant att leva upp på bröd och vatten. För även jag är under isen och jag blir även under isen. Sen så får jag lov och lov att sjunga inkassovisan. Så här gör utmätan vad han går. Och var han klistrar och var han står. Jag fick ju lov. Blev ju tvungen att sjunga exekutivvisan. Tivvisan, santifitusan. Och ränta och jag. Allt upp på fattighuset en dag. Vänta ett slag. Min kova, vart tog du vägen? Jo, julen har distraherat det hela. Julen har konfunderat det hela. Julen har saboterat det hela. Nu finns blott en utväg. Först går vi till pappa, sen kräver vi mamma, sen kör vi med båda. Och gå till pappa och kräva mamma, låt oss listiga vara. Kräva pappa och kräva mamma, så får vi skulderna avklarade. Du med och jag med, du med och du med och du och du och du och du. Och god jul och dyr jul på dig. Snart så får vi alla bo i skjul. Pumpa jul, hej! Vad i hela friden var detta, Povel? Ja, det var en liten variant på julvisorna. Jag tycker att det är så väldigt mycket av det i dessa dagar. Så det är skojigt att kicka till dem lite grann med ett annat perspektiv. Det ekonomiska är inte minst viktigt. Så det kom med på den här bilden. Annars tycker jag det är för mycket av det här julgäggan, höll jag på att säga. Det låter lite illa. Men allt juleriet står en upp i halsen i skyltfönster. Och sen månader också. Det börjar väldigt, väldigt tidigt. Så jag för min del längtar bort därifrån ibland. Jag längtar söderut där solen skiner. Jag hade det stora nöjet att få åka på Amazonfloden rätt nyligen. Det är faktiskt sant. Hur var det? Var blött och långt. Nej. Det var en fantastisk upplevelse. Det var ett fartyg som heter Polaris. Och där var det egentligen bara som gäster, som passagerare, var det bara amerikaner och jag. Och en kväll skulle jag sjunga lite för dem. Min utländska repertoar är lätt kring skuren, som du kan tänka dig. Men jag fick ihop en timme och så tänkte jag ska skriva någonting speciellt för det här. Så jag skrev faktiskt en ny text på en av mina favoritlåtar, Hoagy Carmichaels gamla, du vet vad den heter. Up the Lazy River, som vi ska lyssna på nu med Povels nyskrivna text. Sacrificed a lot to enjoy this scene, putting all your money in one slot machine. Up the lazy river where piranhas meet to hunt the muddy waters for your careless feet. Mosquitoes in your hair, parrots shout, beware! An eager anaconda is there to squeeze your bone. Welcome to the Amazon. Thank you.
living night and day, enjoying life on board the safe and comfy way. Everything you need comes in handy packs. So do whiskey sodas, so do Zodiacs. Hiking in the jungle, fighting bugs and plants, you feel those long-nosed animals looking ants in your pants. Orchids on the brink, dolphins in the pink, howler monkeys howling as their coconuts are thrown. Welcome to the Amazon. Thank you.
Maggan, brukade du leka ABBA när du var liten? Ja, faktiskt. Jag och mina kompisar, vi brukade klä ut oss. Och bland annat så hade vi fått tag på en sån här liten rund blå mössa som Agneta hade på huvudet när hon sjöng Waterloo. Och när jag satte på mig den, då blev jag helt enkelt fulländad. Förstår det. Och själv då? Nej, jag var inte så där jättefanatisk då. Jag har blivit större fan på senare tid. Speciellt som vi har börjat sjunga Dancing Queen då, förstås. Ja, just det. För att förra året så hade vi den stora äran att få sjunga Dancing Queen med Frida när drottningen firades på sin 50-årsdag. Så det tänkte vi göra nu också, för drottningen fyller faktiskt år idag. Och så får vi chans att leka ABBA igen. Ja! Ja! Dancing Queen och drottningens födelsedag är avståndet minsta möjliga till just själva julafton. Och vad kunde då passa bättre att avsluta röster med gäster med än just lite julmusik? Om än kanske inte helt traditionell.
Povel skrev i slutet av 40-talet en julblues som han då framförde med bland annat Alice Babs. Den här inspelningen som de gjorde då uppmärksammades för några år sedan av en popgrupp som heter Just Det, där de använde valda delar ur just den här inspelningen. Nu tänkte vi framföra den tillsammans med Povel och Lill, The Big Juleblues. Hallå, ni vet väl att va? Nu är det jul igen. Nä. Samling här kring granen, ta en sväng med mig. Det går så väldigt lätt som ingenting. Du-du-du-dej och plingeliling. Jassa lilla fjällra och skapa julesving. För vi är musikanter och vi från Skaraborg. Alltid från Skaraborg. Vi brukar svänga ibland upp på gator och torg. Ja, vi kan spela. Vi kan spela. Du tycker du är vacker, det tycker inte jag. Detta förstår vi så väl. Du tycker du är vacker, det tycker inte jag. Hallå där, vad är det för fel? Du lilla tomtekryp, du är helt enkelt inte min typ. Om jag skulle ta stärka luvan då? I så fall. Jag gick mig ut en afton, ut i en land så grön. Det borde du göra varje afton på, väl? Yes, ma'am, jag gick mig ut en afton, ut i en land så grön. Måste du upprepa allting? Ja, det måste jag, för jag har fått karbonpapper i munnen, bonpapper i munnen, bonpapper i munnen, bonpapper. Som sagt, jag gick mig ut en afton, ut i en lund så grön. Där mötte jag en tös som var så fager och så skön. Och vet du vad? Hon lovade mig sitt hjärta, lovade mig sin hand. Men båda dera gav hon åt en kis som lossar sand på Södermäla strand. Åh, oh, Södermäla strand. Well, så kan det gå ibland med förtroendeliga band, förtroendeliga band. Apropå band, ja, så vill jag gärna påminna er om att flicka gick i ringen med röda guldband, tog ett litet skott och frön så glatt ibland. Hej på er alla vänner, lyssna och hör på. Nu skulle ni veta och nu skulle ni förstå att nu är det jul igen. Ja, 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 nu är det jul. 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 Sjung hopp, farjala, farjala. Sjung hej, farjala, farjala. Sjung hej, ingefära och pepparo. Sjung hopp, ingefära och pepparo. Ja, nu är det jul igen. Ja, nu är det jul. Men nu är det jul. Rich. Kul. Ratch. Hejsan. Billy. Hoppsan. Boom. Jul. Rich. Kul. Ratch. Hejsan. Billy. Hoppsan. Boom. Det är jul igen. Åh, oh, den varar in till påska. Yeah. Tack för oss och en god jul!